Uppgift nummer 2, grafen till en funktion y lika med f av x som är definierad i intervallet 0 och 10 visas i figuren som ni ser där. Vilken lösning har ekvationen f' av x? Där a där f' av x är lika med 0. Det betyder att k-värde är 0. Då har vi 2 där, så har vi x är lika med 2 och x är lika med 6. Där b, förklara hur man i figuren kan se att f' 4 är lika med mindre än 0. Så, det vill säga, har vi 2 här, har vi, det här är 2. Det här är 6, så mitt emellan där är 4 och ser vi allting från 2 till 6, då har vi k är mindre än 0. Så kan ni se det också. Okej. Så f' 2 är lika med 0. f' 6 är lika med 0 också. Så har vi från f' 2 vad heter den då? Till f' 6. Då har vi f' x är mindre än 0. Det vill säga f' 4 är mindre än 0. Då vi ser vilket är funktionens minsta värde. Så tittar vi här då, är det minsta värde. Så y är lika med 3, det minsta värde. Och d, visa derivatans tecken i en teckenstabell. Så har vi x där och y prim där. Så har vi först är det 2 och sen har vi 6. För x är för 2 är det positiv. Mellan 2 och 6 är negativ. Samma sak som vi har gjort i b. Sen efter 6 är det positiv igen. Så det skulle se ut så här. Som ni ser där redan. Så. Och sen vi har sagt där är 0, där är 0. Alltså i a. A-frågan. Så 6. I prima 0. Och det här är i. Den ökar. Den går ner. Den går upp igen.